Hej. Hej. Då tänkte jag lära er The Cuphead Song. The Cuphead Song menar jag. Och ja, jag har en fjong där. Ja, men ja, nu ska jag lära er den. Okej. Då tar jag först. Klapp, klapp. En, två, tre. Klapp och så tar man vänster hand. Dan, dan. Igen. Klapp, klapp. En, två, tre. Klapp, dan, dan. Då kan vi fortsätta. Och så klapp, vänster hand, så. Dan, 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 dan. Så klapp, dan, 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 dan. Och så byter man an där. Dan, dan. Dan, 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 dan. Dan, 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 dan. Ja, det är mina fåglar som låter om ni undrar. Ja. Så det blir så här. Och jag kan sjunga till också. Så har man gjort kapsång. Och kommentera om ni vill ha bättre, vad säger man? Bättre, alltså om ni inte förstod så. Vad heter det? Ja, men jag ska visa tydligare. Ja, jag har en fjong där också. Nej, men... Ja. Så. Men ja. Jag kan visa hur snabbt jag kan. Fast ja, man får göra en ja, några gånger. Men nu kommer ni göra så här. Om inte långsammare. För det är väldigt svårt. I början man bara, vänta, vad är den? Eller så här. Så ja. Men kommentera om ni vill ha bättre instruktioner och så där. Så ses vi. Hej då!